Välkomna allihopa hit till ABF-huset. Jag heter Per Sundgren och jag ska försöka leda den här debatten, eller ska säga samtalet idag om jämlikhet. Och när jag hälsar er välkomna så är det på arrangörernas vägnar, och det är ABF-huset här. Det är det fackliga institutet Katalys och det är stiftelsen Jämlikhetsfonden. Och jag kan väl inleda med att säga några ord om fonden, om inte alla känner till den. Jämlikhetsfonden är alltså en stiftelse som stiftades 2015 utav mig, Per Sundgren, och det fackliga institutet Katalys, alltså två stiftare. Och stiftelsen har som ändamål att dela ut två priser, två jämlikhetspriser. Ett kollektivt pris som går till en organisation, en fackförening, ett kooperativ, en myndighet. En organisation som har kunnat visa hur man kan minska de sociala och ekonomiska klyftorna och öka demokratin i den egna organisationen. Här ska man alltså ha gjort någonting för att få priset. Och sen delar vi också ut ett hederspris till en person som på ett framgångsrikt sätt har spritt jämlikhetsidén. Och vi kommer att dela ut priset, det sker varje år den 4 oktober. Ni vet, det är ju den dag då borgerligheten samlar sig i stora manifestationer mot löntagarfonderna. Nu har vi tagit över den här dagen den 4 oktober och gjort den till jämlikhetsdagen istället. Vi fortsätter alltså det projekt som aldrig fullföljdes, kan man säga. Okej. Idag ska vi diskutera jämlikheten. Och här har vi en panel utav partier som alla har jämlikheten på sina program. Vi har inte med det parti som från första början konsekvent har varit emot jämlikhetsidén. De konservativa. De får inte vara med ikväll. Och som grund för diskussionen så tänkte jag utgå ifrån den rapport som jag skrev för snart ett år sedan. Där jag gick igenom partiernas partiprogram. Alltså från 1800-talet och framåt, och granskade vad riksdagspartierna sagt om jämlikhet. Och jag kunde ju då konstatera att det har skett en ganska stor förändring. Jag utgick ifrån själva ordet och begreppet jämlikhet. Och det är egentligen inte förrän efter andra världskriget som det här ordet och begreppet blir viktigt i den politiska debatten. Ja, tanken finns förstås från början i arbetarrörelsen, men själva ordet dyker upp i programmen mot slutet av andra världskriget och efter andra världskriget. Och på 60-talet så blir den här idén allt viktigare. Då tillsätts det en låginkomstutredning som Sträng sen lite grann sågar när den kommer fram till att fortfarande finns stora klyftor i Sverige. Det stör finansministern. Och det är också nu på 60-talet som Bror Rexed blir du med alla sina anställda. Men det här är ju lite grann ett exempel på att själva idén om att vi alla medborgare, vi alla jämlikar, den hade mycket som talade för sig på 60-talet med den radikalisering som skedde av det politiska landskapet under den här perioden. Och nu skrivs också väldigt radikala politiska program. Och inte bara från arbetarrörelsens partier, alltså Vänsterpartiet och Socialdemokraterna, utan Centerpartiet och Folkpartiet skriver mycket, som jag ser det, radikala politiska program i början på 70-talet. Ja, Centerpartiet har till och med ett program som har rubriken jämlikhet. Och det är bland de radikalaste programmen jag har läst hittills. Men sen har det hänt någonting. Det har gått ett antal decennier sedan 1970-talet, och det intresse som fanns då för ekonomisk jämlikhet, utjämning, har
som jag ser det, minskat. I alla fall om vi ska läsa partiprogrammen från slutet på 1900-talet och början av 2000-talet. Alltså jämlikhetsbegreppet blir inte lika intressant. Och det som tidigare hade varit fråga om ekonomisk utjämning kommer mer och mer att handla om individer. Ett individperspektiv tar över. Och jämlikheten blir mer och mer en fråga om att göra karriär. Det blir mer en fråga om rättigheter, individuella rättigheter. Det blir fråga om val som vi kan göra i vardagen. Och det blir fråga om chanser. Livet består av chanser som man ska ta. Så någonting har uppenbarligen hänt i det svenska samhället. Och även bland de som skriver partiprogram. En förändring där den här grundläggande idén om ekonomisk utjämning, menar jag, reduceras och blir inte lika viktig mot slutet av 1900-talet, början av 2000-talet. Och där står vi alltså idag. Och med detta som inledning, jag har pekat lite på en huvudtes i min genomgång av partiprogrammen, så tänker jag nu lämna över ordet till de politiska partierna att lite grann svara för vad de menar är deras grundläggande idéer och tänkande kring jämlikhetsfrågan. Och jag tänkte att den här diskussionen inte i första hand ska bli en pajkastning om vem som är snabbast och bäst och dödar motståndarna, utan ett samtal där vi får fram skillnaderna mellan partierna och deras ideologiska tänkande. Det är min ambition med det här samtalet. Och de som vi har i panelen här, det är Simon Palme, Centerpartiet, studentpolitiker, ordförande i studentförbundet. Irene Wennemo, statssekreterare, Socialdemokraterna, en av de skarpaste analytikerna inom det partiet, skulle jag vilja påstå. Ja. Det kan du säkert. Kristina Örnebjerg, riksdagsman, kvinna från ledamot för Liberalerna. Och Ali Esbati, likaså riksdagsman för Vänsterpartiet och sysslar inte minst med ekonomiska frågor för partiet. Och då tänkte jag att börja med att lämna ordet till dig, Simon Palme, centerpartist. Hur är du släkt med Olof Palme? Det måste vi ju klara av. Ja, det är bra. Ska vi se den här? Nu är den på. Simon Palme heter jag, alltså är kusinbarnbarn till Olof Palme, så att han var kusin till min farfar. Och vi har många både liberala och socialister och konservativa i min släkt, vill jag också skjuta in där. En bild av det svenska samhället. Men då är ordet ditt, Simon. Du får börja. Ja, jag vill tacka till att börja med så mycket för en intressant och viktig rapport och ett bra samtal. För att politiken idag kretsar så mycket kring, det är ju en så uppiskad ton i politiken ofta, och det är alltid kul att få vara lite mer resonerande och filosofisk när man pratar politik. För mig och för Centerpartiet så är ju grunden i jämlikhetssynen handlar om någonting universellt. Det handlar om alla människors lika rätt och värde, men också att alla människor ska vara lika inför lagen och ha lika möjligheter att delta. Men när det kommer till den typ av jämlikhet som har hänvisats till här och som beskrivs också mycket om i rapporten, som handlar om jämlika utfall, så finns det motsättningar. Det viktiga för Centerpartiet, det är ju att lyfta människor. Det är ju jämlika möjligheter. Och det viktiga är att människor kan få det bättre. Och varför är det så viktigt? Jo, det är viktigt för att man ska kunna bli någonting annat än det som man ens familjebakgrund eller någonting. Man ska kunna nå dit man själv vill och strävar utifrån på egna grunder och på egen merit. Det betyder att vår jämlikhetssyn också innefattar en social dimension där vi vill se ett socialt skyddsnät förstås. Men där man också strävar mot den typ av likriktning som den andra typen av jämlikhetssyn
går ut på jämlika utfall. Och om man kollar på debatten om jämlikhet just nu så fokuserar den väldigt mycket på jämlika utfall och likriktning. Vi kan se debatten till exempel om, när man pratar om jämlikhet i skolan, då pratar man mycket om att alla ska gå på gymnasiet, att det ska bli obligatoriskt att gå på gymnasiet. Pratar man om jämlikhet i den högre utbildningen, som jag ju håller på med, då pratar man om att alla ska gå på högskolan och att vi hela tiden ska utvidga platserna på högskolan. Och jag menar att den jämlikhetssynen baseras på att vi måste gå i en riktning mot likriktning, där man säger att olikheter inte är önskvärda. Och då vill jag mena att om vi ska ha ett fritt samhälle, då måste vi också kunna tolerera att samhället ser olika ut. Att det finns vissa olikheter. Om vi ska ha ett dynamiskt samhälle, om vi ska ha ett samhälle där det går att sträva någonstans, då behöver vi ett samhälle som tolererar olikheter. Men också ett samhälle där alla ges lika möjligheter. Det är min inledning. Ja, då skulle jag faktiskt vilja kasta in en fråga till dig, Simon. För när jag läste partiprogrammet från 1970 med rubriken jämlikhet, då finns det alltså 26 noteringar om det här ordet jämlikhet. Sen kan man säga att de här noteringarna, för varje partiprogram så har de sjunkit. Allt färre noteringar om jämlikhet i de centerpartistiska programmen. Och i det senaste programmet från 2013 så finns det bara 2 noteringar. Och 1970 då talar man starkt om att man ska minska de ekonomiska klyftorna, de ska vara så små som möjligt. Vad är det som har hänt när ni har tagit bort det här ordet jämlikhet? Och verkar inte vara intresserade av det längre. Hur förklarar du det? Alltså, till att börja med så är det ju bara en såklart en kvantitativ jämförelse. Man tar inte upp ordet jämlikhet lika mycket som förr. Det som är intressant att kolla på är ju hur ser man på jämlikhet? Och där har det ju skett en jättestor förändring sedan 1970-talet. Partiet har ju utvecklats under lång tid. Och du tar ju också upp det här programmet från 2001. Där alla människor, jag tror det heter någonting i stil, men där alla människor får växa. Och där ser man ju en förskjutning i synen på jämlikhet mot att vi snarare ska uppmuntra jämlika chanser. Och att vi ska liksom, människor ska få växa och gå framåt. Men där man går emot en mera, man har rört sig i en liberalare riktning. Det är ju, och den utvecklingen har ju Centerpartiet fortsatt och med sitt ännu mer liberala och tydliga idémanifest från 2013. Mm. Okej, vi nöjer oss med det. Då är det din tur, varsågod. Ja, tack så jättemycket. Åh, vad bra, jag glömmer allt och sånt. Det var med intresse som jag läste det här och den visar ju liksom ganska väl på den här liksom idéutvecklingen som finns inom Socialdemokraterna. Där man egentligen fokuserar ganska lite på det man kallar jämlikhet i början. Fast egentligen är det ju jämlikhet fast mer på den politiska arenan. Liksom att alla ska ha samma politiska rättigheter. Det är liksom den politiska kampen som egentligen nummer 1-10 för Socialdemokraterna. Och sen kommer man mycket in mer på den ekonomiska makten. Och sen blommar egentligen jämlikhetsidéerna och att liksom upp egentligen efter andra världskriget. Då har man börjat regera, man har haft Saltsjöbadsavtalet, man har liksom en idé mycket mer om samhällsutvecklingen. Vi ger upp liksom makten över, vi lägger lite socialismen i den här tidiga tappningen på hyllan och satsar mer på att liksom kapitalet får sköta företagen, vi har starka fackföreningar som ser till att vi har solidarisk lönepolitik. Och Socialdemokratiska partiet ser till att vi får en jämlikhet i utfall genom att vi bygger ut välfärdspolitiken väldigt mycket under det där 50, 60, 70, 80-talet. Så att då dyker den här liksom traditionella diskussionen om jämlikhet upp. Och man kan väl säga att det finns ju då den klassiska uppdelningen, det är ju att socialdemokrater och socialister fokuserar mer på utfallet, medan liksom den liberala hållningen är mycket mer på att liksom alla får samma chans. Så har vi gett dem samma chans, så, och då kan de ta den i olika utsträckning. Då måste vi acceptera att det blir liksom olika utfall.
det där att utfallet i sig, att vi är ganska jämlika, har ett egenvärde. Och det kan man väl säga att liksom, synen på huruvida det är, vilka problem som finns med ett jämlikt utfall, det har ju varit lite varierat ganska mycket. Från att man på 70-talet tyckte det var oerhört viktigt, till att man hade någon period där man tyckte att nej, men det, liksom, det leder till felaktiga drivkrafter, då lönar sig inte att studera eller jobba mer och så vidare. Och det har en negativ sida, det här med att satsa så mycket på jämlikhet och utfall. Till att nu börjar vi diskutera mycket mer, och det är inte bara i Sverige utan liksom mer internationellt, att jämlikhet i utfall är viktigt och att liksom ojämlikheten har gått för långt, tycker man, i mycket större utsträckning i liksom, ja, när jag möter OECD, ILO, alltså de här stora världsbanken börjar prata om det. Så att liksom det här med, så man kan säga att här har pendeln nu slagit tillbaka igen. Och det kan man väl säga att liksom, när ojämlikheten blir väldigt stor i ett samhälle, jag ser inte att Sverige är där nu, det finns länder som otroligt gott, har en mycket mer negativ utveckling, då får vi liksom väldigt mycket så här negativa effekter, och det är mycket svårare att bygga gemensamma, bara det att ha en gemensamt finansierad skola, när vissa är jätterika och tycker att den här gemensamma nivån på den skolan, den är alldeles för dyr för mina barn, där vill inte jag ha dem, jag vill ha dem på privatskola, och varför ska jag då betala den gemensamma skolan? Så det finns liksom, man kan liksom säga välfärdspolitiken eller jämlikheten kan verkligen komma i en negativ spiral. Det är svårt att göra gemensamma lösningar om ojämlikheten är så för stor, och då blir ojämlikheten ännu större, kan man säga. Och tvärtom kan man också ha en positiv spiral, så att jämlikhet kan skapa ännu mer jämlikhet. Men om man har en ytterligare sak som är det som jag, det var intressant att du drog upp långtidsutredningarna. För mitt första jobb var på Institutet för social forskning på 80-talet, och då var det där precis de här långtidsutredningarna hade blivit levnadsnivåundersökningarna, och sen började jag jobba i, inte exakt i det projektet, men väldigt mycket tillsammans med dem. Och det som fanns, det som hände lite grann, som ändå man måste förhålla sig till, det var det här med, ja, jämlikhet, men i vilka utfall är då viktiga? Ekonomi, ja, det tycker alla är viktigt. Men det började man också med levnadsnivåundersökningarna, började också mäta sociala faktorer, bostäder, hälsa och så vidare. Och så mäter man ojämlikhet på alla de här faktorerna. Och då finns det ju liksom, då hamnar man ju till slut, om man mäter allt, då blir det ju också väldigt mycket, så här, hamnar man då också i väldigt mycket i likhet. Inte bara att man ska vara jämlik, utan man blir då till slut också, att det blir liksom, det var ju det som var lite motreaktionen på det här, skulle alla vara likadana? Och det var väl liksom så här, också den borgerliga kritiken mot jämlikhetstanken då. Och man kan säga att den motreaktion som blev på det där, att liksom när jämlikhet också blev att jaha, ska alla vara stöpta i samma form, det var ju mycket mer det här fokuset på att ja, nej, men vi ska bejaka pluralism, man ska få vara olika, det ska vara mångfald i samhället, bara alla får chans att bejaka sitt eget projekt, så ska man vara nöjd. Och det var liksom fler inom så här samhällsvetenskap och forskning som sa att ja, men det är den högsta ambitionen, så bara de alla får göra det. Och vi började liksom röra oss mycket mer om att fokusera på social rörlighet istället för utfallsrättvisa och så vidare. Och det här är ju liksom en sån här fråga man ändå behöver ställa sig, tycker jag. Och med tanke på dagens debatt så är den inte oviktig. För att när, vad är det, i vilka aspekter är det viktigt med jämlikhet, och vad tycker vi att det är rimligt med en liksom pluralism, att man faktiskt är olika och att det är liksom, det är inget problem. Och det som vi diskuterar jättemycket idag faktiskt, det är ju inte de ekonomiska skillnaderna som faktiskt har ökat ganska mycket under senare år. De fattiga, de som har liksom svag anknytning på arbetsmarknaden har faktiskt blivit fattigare. Liksom, det är väldigt tydligt i inkomststudier. Och de allra rikaste har blivit rikare. Och så har vi ett liksom stort skikt emellan där vi inte ser jättestora skillnader. Men det pratar vi inte jättemycket om. Men vi pratar enormt mycket om skillnader i värderingar. Och att de är väldigt problematiska. Och det är en sån här debatt som vi för i en massa olika partier. Vilken skillnad i värderingar tycker vi är acceptabla? Och jag tycker egentligen att det är något vi behöver fundera på, att trots att vi ser egentligen stora bevis på att de ekonomiska skillnaderna mellan människorna, de har verkligen dragits isär,
Men det fokuserar vi mycket mindre på än de skillnader i värderingar som vi faktiskt inte vet om de har dragit isär överhuvudtaget. Det finns egentligen väldigt lite belägg för det vad gäller olika studier. Irene, ska jag uppfatta det som att du egentligen håller med mig om att man har släppt den här grundläggande tanken om jämlikhet som ett hyfsat lika utfall även inom socialdemokratin? Det låter som du kritiserar att man har faktiskt rusat iväg och låtit individperspektiv och andra frågor bli mer dominerande. Det är svårt att säga, vad tycker vi just nu? Det finns precis, men jag tycker att det har varit en sån trend under många år där det var för mycket fokus på liksom, bara den sociala rörligheten samlade hög, så är det ett så fint egenvärde. Och det tycker inte jag. Nu tycker jag att det som är intressant just nu är att vad gäller fördelningspolitik så tycker jag att ändå Socialdemokraterna har rört sig. Man fokuserar mer på det här och tycker att det här är viktigare. Men de här värderingsfrågorna är på sätt som de är ännu större och viktigare. Ja, men okej. Okay. Vi går vidare här och då släpper vi in Liberalerna, tidigare Folkpartiet. Varsågod Kristina. Tack så jättemycket. Jag måste bara instämma med tidigare talare här. Jag tyckte det var väldigt intressant att läsa rapporten. Jag är en sån här historienörd. Så att även om jag inte alltid håller med om allting så är det fortfarande kul att läsa. Ja, som sagt, vi har ju bytt namn för att verkligen visa vad vi har för ideologi. Som kan man skämta jättemycket kring både det och loggan om varför vi har bytt namn. Jag kan handla om skämten för övrigt om någon vill ha nästa. Jag kan för övrigt skämta om KDs logga också om det ska vara så. Men vad det gäller det här med jämlikhet då. Ja, precis som Simon var inne på det här, det är ju allas lika värde och allas likhet inför lagen. Att alla människor har samma rättigheter men också samma skyldigheter. Och att jämlikhet inte är att lika utan att det är en förutsättning för olikhet. Men det här med att vi föds med olika förutsättningar och in i olika sociala miljöer, det är ju någonting däremot som man behöver utjämna för att man ska kunna få att återhämta chanser, lika möjligheter. För det vi föds in i riskerar att göra att vi helt enkelt inte har jämlika möjligheter och förutsättningar. Och just det här med för oss socialliberaler är det här med jämlikhet en väldigt viktig utgångspunkt. Barn väljer inte sina föräldrar, de väljer inte sin uppväxtmiljö, de väljer inte sina egenskaper. Och om de här är svaga så behöver samhället gå in och stötta individerna för att man ska kunna få goda förutsättningar och kunna förverkliga och nå de drömmar och mål man har. Men samtidigt så har vi det här med äganderätten, och ingen annan som varit inne på det. Och om man tittar på ideologin så växte den fram som ett uppror mot hela feodalsamhället och den starka statsmakten över människor. Och vårt mest fundamentala ledord är just det här med frihet. Och frihet kan i sin tur delas in i frihet från och frihet att. Då har vi friheten från förtryck, diskriminering och våld, men också frihet att utvecklas så långt som möjligt och frihet att välja. Och det är här i det här avseendet som just det här med jämlikhetsperspektivet faktiskt görs gällande. Och ekonomisk jämlikhet för oss liberaler är att hitta en balans mellan äganderätten och rätten till social trygghet för den som ofrivilligt då inte har möjlighet att försörja sig själv eller som av andra skäl inte kan påverka sin ekonomiska situation. Och vi vill ju ha en stark välfärdsstat, men den ska vara begränsad till sådana angelägenheter som gäller oss alla och som är avgörande för just jämlikheten. Det handlar om din rätt till vård om du är sjuk, din rätt till utbildning och din rätt till omsorg när du blir äldre eller annars, och det ska då inte bestämmas av din inkomst. Och det är därför vi också accepterar vissa begränsningar i enskildas ekonomiska frihet. Men det är också viktigt att vi talar om att de val som vi gör i livet får ekonomiska konsekvenser. Och i början av rapporten så citerar jag ett citat från vissa partier. Till att börja med så reagerade jag på att de var från olika... Jag försökte korrelera dem och se om de hade någonting med varandra att göra. Men de var plockade från så otroligt olika eror, så jag tror inte att det är det. Jag tror att det bara var någonting som du tyckte var intressant att plocka fram. Men det från Liberalerna är... skillnader som följer av människors fria val ska inte utjämnas av politiker. Och det var från ganska program
Och när man tror på människors egna förmåga att fatta egna beslut utifrån vad som är bäst för en själv, då måste man också lita på att, eller också låta människor ta konsekvenserna av de valen. Och vi ska ha samma rättigheter och likvärdiga möjligheter, men de beslut som vi tar kommer också avgöra utfallet. Ja, Kristina, det här sista citatet tycker jag är ju intressant. Och... jag förstod det eftersom du tog med det. Ja, jag tycker det visar att någonting har hänt. För att 1972 så skrev Folkpartiet, det var Carl Tham som skrev det programmet. Det är lite intressant. Det är det mest radikala liberala program jag har läst. Och där säger man väldigt tydligt att man tycker att det behövs en rejäl beskattning utav arvs- och förmögenheter. Stora förmögenheter ska beskattas rejält. Det där är uppenbarligen något som ni har släppt idag och strider inte i själva verket arvet mot en grundläggande liberal princip om alla ska ha samma förutsättningar och möjligheter och inte födas med ärvda privilegier i form av miljardförmögenheter och så vidare. Då måste man ju göra något åt arvet, men det gör ni ju inte längre. Nej, men det är ju precis också det jag säger, att, vi har, att man föds in med olika förutsättningar och att man då behöver samhället kunna bli in och utjämna. Men gör samhället det, tycker du då? Inte tillräckligt utsträckning, absolut inte. Det tror jag ingen tycker. Nej, du får återkomma vad du vill göra åt det längre fram här. Och då, Ali, då är det din tur. Tack. Jag tycker också det var väldigt roligt att få inbjudan. Extra roligt att få för det här dokumentet, att den utifrån partiprogram. Jag har suttit samlat 14 år i Vänsterpartiets program. Och det stora problemet man har där är att liksom få folk att bry sig om vad som står i det sen i efterhand. När någon äntligen gör det så är det kul. Nej, jag skojar. Det spelar inte stor roll vad som står i partiprogrammet. Men jag tycker det som har varit intressant med att läsa det här, det är ju att det visar att alltså de här filosofiska betydelserna som man lägger i sådana här begrepp som jämlikhet och rättvisa själva är så oerhört liksom historiska egentligen, att de förändras med historiska maktförhållanden, att de rör sig lite fram och tillbaka. Det är ju att det är svårt att liksom säga att de betyder samma sak över tid. Jag skulle säga att den här uppdelningen mellan liksom frihet eller förlåt mig, mellan att man eftersträvar jämlikhet i förutsättningar och att man eftersträvar jämlikhet i utfall, förstås det är ju en angreppspunkt som är liksom intressant, men den kan också leda väldigt fel, därför att den motsättningen är inte uppenbar, inte självklar. I sig ett sätt att se på världen som jag tror innehåller en hel del problem. Därför att de där sakerna hänger så väldigt, väldigt nära samman. Inte minst därför att det intressanta i nästan alla sociala liksom strukturer, det är ju hur saker och ting reproduceras och återskapas. Och det går inte att säga att man kan liksom börja eller inte börja vid en viss tid. För alla har alltid med sig någonting i bagaget, och hur det kan liksom sen utjämnas beror på de sociala förhållanden som råder. I Vänsterpartiets partiprogram tycker jag en sån här favoritmening som jag har är ju att det står så här: det är kontrasten mellan samhällets strukturer och människans möjligheter som vi ser nödvändigheten av en grundläggande samhällsförändring. Det är ett sätt att liksom försöka sy ihop de där idéerna konceptuellt. Att vi säger att ja, människor har stora inneboende möjligheter att i större utsträckning också förverkliga liksom individuella möjligheter. Men det finns väldigt starka samhälleliga strukturer som hela tiden begränsar. Och naturligtvis den begränsningen är ju väldigt varierande beroende på var i den sociala liksom pyramiden som man föds och hur man kan röra sig där. Det har ju till exempel pratats om att ja, är social rörlighet till exempel egentligen viktigare än att se på exakt liksom utfall i ekonomi? Ja, det skulle man kunna säga, men det är också ett faktum att det är i de länder som har små ekonomiska skillnader där den sociala rörligheten kan ses vara störst.
det är ju en, alltså den amerikanska drömmen om att du ska vara en self-made man och kunna röra dig mycket, den är ju i mycket högre utsträckning skandinavisk, därför att här har vi mindre skillnad i ekonomi. Det är ju också så att det är svårt att tänka sig människor blomma ut i kulturell bemärkelse och bli så väldigt, väldigt olika om man till exempel hela tiden måste strida med att få liksom livhanken att gå ihop. Det är ju just när vi får, en större möjlighet att ha, se varandra som jämlika, som vi kommer att finnas på i större utsträckning i samma sociala kretsar, interagera med varandra i större utsträckning, vilket då ger möjligheter till en annan typ av individuell utveckling och att man liksom bygger sin egen identitet och sitt eget själv. Däremot om man då har ett starkt socialt segregerat samhälle så blir det svårare att kunna ha den typen av liksom diskussioner om mångfald som inte då bygger på att man bara så att säga, accepterar att en del har det väldigt, väldigt svårt och kommer att fortsätta att ha det. Så det går väldigt tätt ihop i praktiken. Så för mig är det självklart och har alltid varit det att jämlikhet och frihet är inte sådana här yin och yang grejer som man måste liksom balansera, utan för att få öka den individuella friheten så krävs det ett strävan mot ökad jämlikhet. Och att minskad jämlikhet, det största problematiska effektet, att den inskränker friheten för människor att kunna lägga upp sina liv på få större friheter att ta del av det som vår komplexa och fantastiska värld erbjuder. Och det är liksom, så jag ifrågasätter liksom själva den motsättningen som ju ofta är ett liksom, ja, ett liberalt sätt att närma sig frågeställningen. Ja, finns det någon i panelen som vill kommentera eller hugga på någon annan, det här med att politiken ska inte gå in och utjämna skillnader som beror på människors fria val? Det var ju du, Kristina, som bjöd på den formuleringen. Ja. Hur är det nu så att de skillnader vi har i det här samhället beror på våra fria val? Vad säger panelen? Ja, Ali, du får komma tillbaka. Ja, för alltså, det blir ju... Jag ska inte vara så polemisk, men det är det så att till exempel skillnaderna i arv och förmögenhet är resultatet av fria val? Hur långt tillbaka måste man då gå i tiden? Alltså, jag tror att man med ändå ganska stor fog kan hävda att den som till exempel saknar ekonomiskt arv när man blir född eller är myndig inte har vi gjort ett så väldigt aktivt val att jag vill inte ha det, utan det är ju en effekt av att man har den bakgrunden som man har. Men det finns ju också mycket mer liksom komplexa grejer som om vi liksom tar fasta på det vi ju vet. Vi vet ju mycket mer om världen trots allt på många sätt än vad vi gjorde för 100 eller 150 år. Det finns ju massa sociologisk kunskap som vi har om att valen också i sig är så starkt förknippade med vilken social position vi har. Alltså vad man drömmer om beror ju på vad man tror är möjligt i det egna samhället. Det är klart att människor som växer upp till exempel under fattiga förhållanden eller bara helt enkelt i en internationell arbetarklass med mindre av akademisk utbildning till exempel i sin umgängeskrets har andra idéer om vad framtiden kan ha i sitt sköte än vad man har för idéer om vad man kan och kommer att bli om man växer upp med en annan typ av bakgrund. Var går vi in då och säger att politikens roll ska vara? Jag tycker inte att man kan säga att politikens roll då ska vara att informera om att det finns fler möjligheter. Enbart i alla fall. Utan politikens roll måste ju vara att ändra strukturer som gör att vi kanske kan få ett annat utfall. Men därmed inte sagt att man måste i slutändan gå och säga nej, men du får inte välja den här utbildningen eller icke-utbildningen
För det blir naturligtvis, där har man gått över till en paternalistisk fas. Och den avvägningen finns ju alltid. Men det innebär ju inte att liksom utfallet är ointressant. Utfallet är alltid intressant, därför att det är den som är verkligheten för människor i nästa steg. Ja. Jag noterar bara när jag läser de här programmen att är det någonting som har ökat dramatiskt de sista programmen, så är det de här orden att det är människors drömmar, det är växandet, det är livschanser. Det här, alla program nästan är kryddade av detta. Inte så mycket Vänsterpartiet, men det finns väldigt mycket. Kristina, ville du gå in? Irene viftade, men vi kanske ska ha det emellan. Ja, men jag ska... Nej, förutom att vi alltid säger att vi är mer liberala än varandra när vi skäller på varandra inom Liberalerna, så det andra vi ofta också återkommer till är att vi alltid är kluvna. Och det här är ju egentligen en sån fråga, jag tänkte på det här med att vi inte ska in och peta som politiker. En av de stora diskussionerna vi har inom partiet och alltid haft också, det är ju föräldraförsäkringen och hur den ska se ut. Och där är vi ju in och petar. För att vi tycker att det folks val påverkar. På ett negativt sätt, för vi ser hur det slår inte bara mot den enskilda kvinnan faktiskt, utan mot kvinnor i stort när det är främst kvinnor som är hemma med barnen. Var fjärde man har inte varit hemma överhuvudtaget de första 2 åren. Och då har man genom olika politiska instrument och incitament försökt utjämna det här, och det har ju vi varit för också. Någonting vi också, fast det har varit den här, ja, vad är det liberala i det? Är det liberala att alla ska få välja själva, eller är det liberala åt det utfallet? För att vi har sett vad konsekvensen blir av det hela. Och sen så tänker jag också på det här med vad valen man gör och vad det sen innebär. Det är lite där det här med livschanser kommer in. Det handlar ju om att få flera sådana. Och kunna få välja om och prova på nytt och testa igen. Om man upptäcker att det inte har blivit som man ville från början, och ges den typen av möjligheter hela tiden, i livet igen. Så det är till kört, tänker jag, bara för att man åker på ett ställe apropå det här med vad man har för uppväxtvillkor, inte har vetat eller har möjlighet. Men ibland ska politikerna in och peta uppenbarligen. Ja, men det är det jag menar, det är som sagt, vi är väldigt klubbar här. Men inte när det gäller arbetet och inte när det gäller annat kanske. Ja, för att annars arvet ser vi inte som ett val människor gör på det viset. Det är det jag menar, föräldraförsäkringen och föräldraledigheten, det är ju val människor gör. Och det är någonting som det offentliga betalar. Men man kan inte välja sin förmögenhet heller som... Nej, så kan ju välja att behålla den eller där finns valet. Men jag tänker att det vi framförallt ser som poäng där politiken går in och petar är det som det offentliga betalar, de offentliga medlen, det som är vår gemensamma välfärd. Okej, Irene. Ja, jag är inte bara socialdemokrat utan också sociolog, och en av mina så här saker, men jag kan så här snöa in på olika saker, och nu har det varit så här, liksom, hur överklassen överför sina tillgångar eller sitt kapital till sina barn, som är liksom, det finns en del studier som har kommit till och sen som adelsfamiljer man har fött från 1700-talet, då kan man se att de verkligen fortsätter att vara väldigt kraftigt överrepresenterade på höga positioner, och jag skulle säga att de är det ännu mer än vad de borde utifrån de ekonomiska resurser de hade, utan det är någonting mer. Och sen av olika skäl så läste jag om en bok som Cecilia Hagen skrev på 80-talet om överklassen i helgen. Den var helt fantastisk, den skrev 85, alltså det har aldrig varit så jämlikt som det var då. Och den är liksom så helt fascinerande, för det går jättemycket ut på att den här överklassen inte har några pengar. Och liksom de beskriver garderoben för överklassen, och det är verkligen så här, den är jättetunn liksom, det finns nästan inga kläder i den. Och de köper kläder på Lindex och så vidare. Men de investerar galet i sina barn liksom, farfar betalar Karlssons skola, det här var innan friskolorna. För att det måste, sen kan de, viktigast att de får de rätta kompisar när de är små, sen kan de gå kommunalskola på högstadiet, det går på Östermalm då. Och så vidare. Och det finns ju någonting där i att man verkligen liksom försöker styra, liksom få sina barn att bli liksom ännu mer framgångsrika än själv. Och sen blev de ju också då, vi vet att skillnaden har ökat och de där barnen har tjänat mer i sina bankjobb än vad deras stackars pappa gjorde. Men det finns, så det finns ju verkligen i, och det kan man ju se så här, liksom, när man frågar olika grupper, vad är viktigt när du väljer skola för ditt barn? Så är helt olika saker viktigt för arbetarklassen än för
överklassen framförallt. För då är det liksom, det ska vara bästa skolan, ska ha rätt kompisar. Och arbetarklassen tycker det är bäst om den är nära. Då har man kompisar i närområdet och så vidare. Mm. Så att man liksom, så det här finns verkligen en rejäl spänning i de här frågorna. Som är ja, genuint komplicerat sådär, som man är socialingenjör och ändå har liksom ambitioner på att den här klassklyftan inte ska öka. Och jag kommer ihåg att jag har varit med och skrivit, inte partiprogram, men sådana andra texter. Och då kommer jag ihåg någon gång på 90-talet så skrev vi så här: svenska välfärdsmodellen, det är att direktören delar sjuksal och sjukhuset med snickaren och deras barn delar skolsal. Och då kan man säga så här att ja, sjuksalen, det är inget stort problem. Det tycker vi är helt okej att dela faktiskt fortfarande i stor utsträckning. Är vi riktigt sjuka så åker vi in till liksom... Nu är vi lite, har vi lite dubbel om Karolinska universitetssjukhuset, men i stora drag, de allra flesta väljer fortfarande offentligt finansierad vård. Men när det gäller skolan så beter vi oss inte alls där än, utan då tycker vi, och det har blivit ännu mer accepterat, att liksom, nej, här väljer man inte, här vill man att ens barn ska hamna med de rätta. Det finns liksom en inbyggd... ett inbyggt problem i skolfrågorna som inte alls finns i resten av välfärdspolitiken. Då är vi ganska nöjda med i samma välfärdssystem och betalar skatt i gemensamma. Men skolor beter vi oss, ja, bara att prata om lottning som man gjorde i skolkommissionen så går man liksom, blir man helt vild inom borgerligheten. Vi ska minsann inte lotta och så vidare. Så att här, det är verkligen en spänning i det här området som är liksom inte alls speciellt lätthanterlig, men är verkligen en liksom, en verkligen utmaning om man vill ha jämlikhet, skulle jag säga. Ja, ni viftade. Jag vet inte, Simon, har du tittat eller jag missat det? Jag kan vifta nu. Ja, men har ni först. Ja, det blir många, ja, det är många trådar. Jag tycker det är en jätteintressant diskussion. Bara det sista här är ju så, jag tycker det är intressant, särskilt att den här skolkommissionen liksom missuppfattade och förtalat förslag om lottning. Att det som då tas upp som det är liksom yttersta liksom beviset på hur man kan liksom, på ett frihetligt sätt organisera detta i kö. Mm. För det är det som man säger, att det är den som har ställt sig först där som ska få. Annars brukar kö ses som ett, liksom, ett liksom, problem. Ja, precis. Och det, är ju, det säger ju en del om. Jag tyckte det var väldigt intressant det som Irene var inne på angående liksom hur överklassen reproducerar sin sociala position. För det är ju klart att pengar är ju ett sätt och ett mycket viktigt sätt, men det är absolut inte det enda sättet. Det är ju det som det är den stora växande sociologiska kunskapen visar. Och att det finns liksom olika sätt att värdera de här sakerna i olika situationer och i olika historiska epoker. Men det är ju klart att om man har mycket pengar så kommer det finnas ett väldigt starkt incitament att de pengarna också ska kunna köpa position i väldigt många olika segment av samhället. Det är därför som det är en oerhört provocerande sak för många med starka ekonomiska positioner att vissa saker plockas bort från marknadsmekanismer där pengarna ger den positionen. Och därför så det är också viktigt att man gör om man vill eftersträva ökad jämlikhet. Men i det ligger också igen det som jag menar är väldigt, väldigt centralt, nämligen hur saker reproduceras. Och det är en sak som vi glömmer ofta när vi pratar om ekonomisk jämlikhet. Jag var inne på att i början av liksom arbetarrörelsens tid så var det eftersträvande liksom jämlikhet i att alla skulle ha rösträtt och kunna vara lika inför lagen. Och det är ju saker som anses liksom vunna. Och det är de ju i någon mån. Men vi vet ju också tillräckligt mycket om sociologi för att veta att de stora ekonomiska ojämlikheterna också de facto inskränker på den jämlikheten som finns i den makt som politik ger. Och till och med i att vara lika inför lagen. Det finns mycket starka skillnader i hur man behandlas av rättsprocessen i praktiken beroende på var i samhällsmodellen man ser. Och ser vi på USA till exempel, men också i vår egen del av världen, så ser vi hur ekonomisk makt kan de facto köpa stor politisk makt. Vi ser vinst i välfärdsdebatten är bara ett exempel på hur det ser ut i Sverige, men det blir ännu tydligare i andra i USA till exempel hur folk som har väldigt starka ekonomiska muskler kan se till att använda de pengarna
för att se till att skydda sina pengar i nästa omgång mot demokratiska beslut att utjämna inkomst- och förmögenhetsskillnader. Så på så sätt så kommer ju också stora ekonomiska skillnader att inskränka på de högst liberala jämlikhetsidealen som vi är överens om i det här bordet. Att man ska vara lika inför lagen och att man ska ha samma demokratiska rättigheter i det parlamentariska systemet. Liksom. Simon? Nej, men jag funderar lite på frågan du ställde tidigare om det här med just som vi pratade om innan, om jämlika livschanser. Mm. Och att det blivit ett ökat tryck på det. Det är ju också, jag skulle inte se det som en motsatsförhållande till jämlikhet, utan någonting som går ihop med det här med att du ska kunna sträva dit du vill. Att du inte ska begränsas av din familjebakgrund. Alltså vi har ju just nu i Sverige ett väldigt märkligt skattesystem till exempel som premierar. Alltså det sätt som man kan bli rik på i Sverige, det är ju att man äger mark som inte är särskilt beskattat eller hus. Medan vi däremot inte ser att människor ska kunna gå framåt genom att utbilda sig. Utbildning är ju inte ens hälften så lönsamt som det är i OECD-snittet till exempel. Det är ju också, det är ju jämlikhet skulle jag vilja säga. Att den som anstränger sig får lite mer. Att den som utbildar sig får mer. Att du har möjlighet att kunna göra det, ja, är ju jämlikhet. Mm. Ja, då kanske vi ska gå över till nästa steg här och då tänker jag kasta in ett par frågor. Dels detta som vi ofta har diskuterat bland ekonomer, pågår ju nu inom både OECD, IMF och andra, om jämlikhet på något sätt är negativt för den ekonomiska utvecklingen, om ett samhälle som är jämlikt hamnar på efterkälken i den internationella ekonomiska konkurrensen så att säga, att det här begränsar människors incitament och att vi får ett stillastående samhälle, eller är det tvärtom? Och så skulle jag vilja ha en fråga till som jag inser inte är alldeles enkel att svara på, som är lite hypotetisk och utopisk, och det är egentligen hur stora inkomstskillnader är rimliga i ett anständigt samhälle, ett välfärdssamhälle. Alltså, det här är ju faktiskt frågor som många människor funderar på. Är det rimligt med skillnader som 1-2, att någon har dubbelt så mycket som någon annan? Det tycker jag själv är en enorm skillnad alltså. Men här räcker det ju inte med 1-2, utan det finns ju mycket större skillnader. Det finns ju både 1-5, 1-10, 1-100. Och jag skulle ändå vilja höra någon slags uppfattning vad ni tycker är rimligt i ett anständigt välfärdssamhälle. För man måste ju ha någon slags strävan här. Har klyftorna blivit för stora nu, och hur små ska de vara då för att vi ska kunna acceptera dem? Och 1980 så tjänade toppdirektörerna 9 gånger så mycket som en genomsnittlig arbetare. Idag tjänar de mer än 50 gånger så mycket, och det finns de som tjänar 100 gånger så mycket, och det finns ännu större skillnader. Så att någonting har ju hänt i hela västvärlden sedan 1980, då Sverige kanske var det mest jämlika industrilandet. Det är många som hävdar det. Men sen har ju Sverige haft bland de snabbast växande klyftorna. Men okej, vad är rimliga skillnader? Ska vi börja från det här hållet? Du fick börja sist, Simon. Det är det du valde. Första frågan är nästan farligt för mig att börja svara på. Jag skrev min slutuppsats. Jag avbryter om det blir för långt. Jag skrev min slutuppsats på Handelshögskolan om jämlikhet och tillväxt. Först om liksom den ekonomiska debatten om den. Och det var väl liksom tesen var väl att säga att ekonomivetenskapen som den liksom normalt ser ut idag är väldigt illa skickad för att besvara den typen av frågor överhuvudtaget, därför att man har en rimlig social förståelse av varken jämlikhet eller tillväxt. Men det är ju helt uppenbart, liksom man ser på så här vanlig historisk fakta och statistik, att mycket stora inkomstskillnader genererar en hel del märkliga ekonomiska beteenden och situationer som kan vara väldigt dåligt för i alla fall välståndsutvecklingen hos breda folklager.
Plus att vi har en massa sociologisk och inte minst socialmedicinsk kunskap om vad stora inkomstskillnader i ett samhälle kan leda till när det gäller utvecklingen av allt från kriminalitet till medellivslängd, vilka sjukdomar och så vidare, och det sociala tilliten mellan människor. Alltså det får effekter. Sen kan vi diskutera vad det är för effekter, men vi vet återigen väldigt mycket mer än vad vi gjorde för 100 år sedan och hur det där är. Så ja, det är klart att det är också, för att få en sund och rimlig ekonomisk utveckling, så måste vi ha en annan typ av inkomstfördelning. Det är fel att tro att det, igen, att det finns den här dikotomin mellan att skapa och dela, att först skapa man och sen så kommer politiken in och delar, utan hur den fördelningen ser ut påverkar i mycket högre utsträckning vad som produceras och hur det produceras under vilka villkor, så de sakerna hänger ihop. Det är andra frågan om vad som är rimligt då. Jag tror att jag vill inte svara på den typen av frågor. Jag tror att man ska också liksom tänka så här, att det påverkas så tydligt, vad vi anser är rimligt påverkas i väldigt hög utsträckning på hur den politiska debatten ser ut och hur läget är idag. Jag tror att den här typen av att sätta sig utopiska mål kan ha en funktion, men det är ännu bättre att säga att vi ska eftersträva mindre inkomstskillnader. Och därför tror jag till exempel i det samhälle vi har idag att frågan om beskattning är jätteviktiga, för där behöver man inte säga att vi ska nå till punkten x gånger eller y gånger, utan vi ska säga att det är inte rimligt att det är så stora skillnader, och det är rimligt att den som tjänar mer bidrar mer. Och får vi mindre inkomstskillnader, så tror jag också den här spiralidén som vi hade, den har ju också ganska mycket forskningsbelägg, att det finns sådana, alltså det uppstår en efterfrågan på ökad jämlikhet när jämlikheten ökar, och på samma sätt så uppstår det genom ganska förklarliga mekanismer en slags efterfrågan på ökad ojämlikhet när ojämlikheten ökar. Att folk tänker sig att man måste klara sig mer själv och när det samhälleliga systemet påbjuder det. Medan om man då har tillit till att vi kan ta hand om varandra, så kan man också tänka sig att det är okej att bidra för att minska skillnad. Men jag tycker du är lite feg här och backar liksom. Jag kan säga att svenska folket har uppfattningen om det här, och jämlikhetsfonden har faktiskt låtit Novus göra en enkätundersökning. Jag kommer att presentera den senare i maj här, om vad svenska folket tycker är rimliga skillnader. Så att du kan ju, vad tror du svenska folket tycker då? Jag tror att, jag vet att internationellt, jag har sett en massa olika undersökningar som visar för det första att folk tror att samhället är mer jämlikt än vad det är. Alltså att när man frågar folk hur jämlikt tror det är, så tror folk att det är så här, men det är egentligen så här. Och att folk vill ha det mer jämlikt än vad det är i nästan alla länder i världen. Och det tror jag är jättebra, och därför så kommer jag fortsätta att stödja alla möjliga förslag om att minska inkomstskillnaderna. Jag tror också att det är helt rimligt att man diskuterar till exempel att lönepolicy, facklig policy, och säga 1-3 eller 1-5 inom ett företag. Det kommer att påverka. Det kommer påverka lönebildningen generellt sett. Men eftersom det är inte jag som sätter lönerna i riksdagen, och jag vill inte heller att det ska vara så att vi i riksdagen sätter lönerna, så blir det där liksom lite vid sidan av. Där finns ju en massa saker vi kan och ska göra för att minska inkomstklyftorna. Det håller jag på med varje dag. Okej, Kristina, plus till de som vågar uttrycka sig mer exakt. Göra det besviken, vilket jag inte tror att jag gör, för jag tror att det var ganska väntat. Nej, men problemet, alltså jag håller helt med, och bland annat utifrån att om vi skulle säga en siffra här idag, så får vi ett härke när vi kommer tillbaka till riksdagsgruppen. Det är ingen bra idé. Nej, men det låser in, jag tror inte det är bra. Jag tror att det är bättre att man har en öppen diskussion och dialog kring saker. Så fort vi sätter ett golv eller ett tak på någonting, så låser vi fast saker. Sen kan man alltid ha en diskussion om vad folk tycker och tänker, och hur man vill ha det, och vad man strävar emot och vad vi strävar ifrån, för det är ju också en fråga. Men nej, jag kommer inte heller säga varken det ena eller det andra. Men tycker du de ekonomiska skillnaderna ska minska kraftigt kanske? Eller bara lite? Eller har du någon uppfattning? Eller ska vi fortsätta öka skillnaderna? Återigen, så beror det beror på vad utfallet av det blir. För att
I den bästa världen så skulle du inte, så till att börja med så skulle alla ha samma chanser och möjligheter, och då skulle det inte heller spela någon roll. Men jag tänker också att, om jag går tillbaka till den här frågan du var inne på, det här med det här om det är en fördel eller en nackdel och så vidare. Och vi behöver ju ha så många som möjligt, alltså vi är alla överens om att vi behöver ha skattemedel för att kunna finansiera den gemensamma välfärden. Vi behöver ha, för att alla ska kunna ha samma möjligheter och tillgång till rättssamhället eller sjukvården eller omsorg, eller för den delen utbildning, så behöver vi ha in skattepengar. Problemet med att om skattetrycket blir för högt, och det har vi ju sett också, för att då flyttar företag ut. Och inte bara företag utan även privatpersoner, och det är ju ett problem, för då förlorar vi istället på det. Så någonstans, våra linjer är att hitta ett läge som är ett jämviktsläge, där vi får in så mycket som möjligt, men utfallet också är så bra som gynnsamt som möjligt, för att få så många som möjligt att jobba och så många företag som möjligt. Och det där är ju någonting som vi inte styr över bara vi i Sverige. Hur mycket vi än i riksdagen skulle sätta oss och bestämma löner eller företag, så skulle det ingen roll, för vi lever i en globaliserad värld där vi också blir påverkade av andra. Och det beror på hur det ser ut runt omkring. Men för att om lönerna i verksamheten blir så höga att det är olönsamt för företaget, så kommer ju företaget gå omkull, och då är det ingen som får några löner överhuvudtaget. Och vill vi inte hålla och sänka löner för folk, och det tycker jag inte är en bra väg, så måste vi istället hitta vägar där vi kan nå företagen. Och där har vi till exempel arbetsgivaravgifter. Och det vet att du vill småningom sen komma in på vad vi har för förslag. Och det är ju en av dem, att kunna påverka företag kring just kring arbetsgivaravgifter. Jag skulle också vilja komma tillbaka lite grann, jag tänker ta det i alla fall, kring det här med hur olika uppgifter, det här med skolor och så vidare, och vad det ger för chanser och möjligheter, och hur det påverkar. Jag tror att de flesta här känner till Vivalla. Precis. Jag gick i skolan i Vivalla, det är min gamla högstadieskola. Och det var ju då när man inte valde skola, jag hamnade där i Låfen. Jag bodde egentligen i Oxhagen, som ett annat av de här områdena. Och det som är intressant med den skolan är att när jag gick där så hade vi villabarnen i Lundby, och vi hade de barnen som kom från lägenheterna i Vivalla. Och man gick tillsammans, och så jag då från Oxhagen, jag var ju utbildningen på alla sätt. Och det jag har tyckt var så intressant, och jag har läst sociologi också, jag har inga avhandlingar dock. Nej, inte sociologi, men inga avhandlingar alls. Jag har två lärarutbildningar däremot, för det är kul med studion. Men det som var så intressant, och det har jag tänkt på flera gånger, det spelade liksom ingen roll, vi satt bredvid varandra i klassrummen, men vi umgicks inte. Hur blandade vi än var i klassrummet, och hur mycket vi än, naturligtvis grupparbete och så vidare, men vi umgicks inte i alla fall, för den här segregeringen var ganska total ändå. Och när bostadssegregeringen spelade så stor roll. Och det där tycker jag är också en diskussion man kan ha kring de här jämlika villkoren och vad det innebär och hur hårt det sitter fast. Och jag tänker att då, nu kommer vi in på det här med lockning och sådana, frågan är, och nu slänger jag bara ut den utan att ha något svar på frågan, om det ändå skulle spela någon roll. Eller hur hårt det sitter i den. Vi ska vidare för bara säga när det gäller det här med hur det sitter fast. Jag tror det ligger mycket i det, och det är flera som har bekräftat det, både Irene och Ali, att vi är ju formade utan mycket, men jag vill ju ändå tro, som den optimistiska är, att det går att förändra människor, att det går att skapa nya kontakter. Och den skola som fick jämlikhetspriset 2016, Nyköpings högstadium, den är unik på det sättet att varje klass på högstadiet är blandat utifrån social bakgrund, härkomst och kön. Man hade alltså fyra olika totalsegregerade skolor. Sen bestämmer man sig att vi slår ihop allt i en skola och vi blandar varje klass utifrån de här kriterierna. Alltså inte lottning. Och jag tror det är mycket bättre att bestämma sig för vissa principer, för jag tror människor accepterar grunden att man ska fördela på något rimligt sätt här utifrån principer. Lotten låter alltid mycket osäkert och slumpartat, men låt oss utgå istället från en princip att klasser ska vara blandade. Då får vi en större upptagningsområde. Och i Nyköping säger man
att det har varit en stor framgång. Elever möts som aldrig tidigare möttes och studieresultaten har gått upp sedan man genomförde denna reform. Så att vi ska inte ge upp, det går, men det behövs politiker som vågar fatta beslut för att detta ska äga rum. Och då är ordet ditt igen. Ja, nej, det var intressant. Jag tror verkligen att det är utmanande på riktigt och det finns liksom inga enkla lösningar på att få de här sakerna att fungera, utan det är verkligen liksom social ingenjörskonstnären är som svårast. Men att det finns också möjlighet att göra skillnad på riktigt. Men sen åter till din fråga, det är ju liksom, alltså, när man höll på 80-talet och 90-talet som skrev min avhandling, då var det väldigt mycket en ton av att jämlikhet var dåligt för tillväxten, att man liksom fick ju avkall på bra tillväxt om man hade jämlikhet. Det fanns dock väldigt dåligt med studier på det, och jag har liksom aldrig sett en faktisk studie som har visat att jämlikhet är dåligt. Utan tvärtom är det de länder som är jämlika och hyggligt framgångsrika, hur man än mäter, i också ekonomisk framgång. Däremot stor ojämlikhet är definitivt dåligt, det verkar vara liksom. Och det liksom finns det en ganska bred samsyn kring nu, att det har negativa effekter. Och sen är det liksom, ja, hur jämlik och hur ojämlik, vad går gränser och så vidare, då, det vet vi ju inte så mycket om. Men att det finns något väldigt farligt i när samhället blir väldigt ojämlika. Att det liksom har väldigt liksom långsiktigt negativa effekter. Jag menar, liksom, ungarna får ingen sjukvård när de är små, de blir liksom, de är liksom, utnyttjar inte den liksom kapital de har, de får inte tillräckligt bra skolor, de blir liksom helt enkelt dålig arbetskraft, man får inte tillräckligt mycket investeringar och så vidare. Det är en massa saker. Så där börjar man bli mycket mer överens om att det här med jämlikhet är på riktigt något som faktiskt är viktigt för samhället som ska växa. Och då klart, även i ett internationellt sammanhang är ju Sverige extremt jämlikt. Och de ojämlika länderna har ju så enormt mycket större skillnader än vad vi har, det måste vi också komma ihåg. Sen vad gäller, jag har också sett samma studier som Ali kring vad vi tror om löneskillnader och vad vi tycker om dem och så. Och jag vill ändå säga, jag tycker att ja, vi ska inte lägga oss i det för mycket från politisk sida. Det fick jag också säga till mina kamrater i regeringen. Ja, men stort är ju inte bara en facklig fråga, utan det är frågan om skattepolitik, det är frågan om en massa beslut som har politik. Säga, alltså, ganska mycket har inte utvecklat sig åt fel håll vad gäller löner, utan liksom, man kan säga att mellan arbetare och vanliga tjänstemän så har inte varit någon dramatik i utvecklingen, utan det som har hänt som har ökat ojämlikheten i Sverige, det är dels att vissa grupper har dragit iväg, inte jättestora, men hela banksektorn, där har man ett löneläge som man ju inte var i närheten av tidigare. Och där är det liksom inte bara liksom höga chefer som har dragit iväg lönemässigt, utan det är liksom en hel sektor som har villkor som faktiskt inte man känner igen i stora delar av resten av liksom, jag menar, man kan säga vd är i små industriföretag eller så vidare. De har inte jättemärkvärdiga löner, men däremot så finns det vissa grupper som verkligen dragit iväg. Men jag tycker man liksom, och det har förstås med hela regleringen av banksektorn att göra, med beskattning, med att de som kan ta ut sin lön som kapital istället för arbetsinkomst har jättestora fördelar. Ja, det finns saker som liksom leder i en riktning. Men sen är det också det som har hänt, är ju att de som har en svag eller ingen anknytning till arbetsmarknaden, de har ju fått väldigt kraftigt försämrade inkomster under senare år. Och det är ju liksom jobbskatteavdrag som har ju gynnat alla som har ett jobb, som har haft en ganska god utveckling. Och så har vi haft hyggliga reallöner, även för arbetare. Och sen har vi haft de som liksom har en svag anknytning till arbetsmarknaden. Många av dem har inte ens a-kassa idag, utan man lever på de här lägstnivåerna som är väldigt låga. Så det är liksom, man kan säga det är topp, en liten topp och en botten som dragit iväg, medan vi har liksom ändå. Jag skulle säga så här, det är ingen katastrof vad gäller liksom de flesta tjänstemän och arbetare. Det liksom har fungerat ganska väl, skulle jag säga. Och så kan man ha synpunkter. Ja, kvinnolönerna utvecklas de tillräckligt snabbt. Ja, det kan man verkligen diskutera. Men det är liksom mer finlir, skulle jag säga. Okej, Simon, sista ordet i den här rundan till dig. Ja, men jag tycker någonstans inte att det är ett problem om
rikare människor blir rikare, utan det stora problemet är ju om fattiga människor blir fattigare och andra typer av klyvningar som finns i samhället. Och jag tycker också det finns intressant att det finns andra dimensioner än de här klassiska klassbegreppen som är intressanta. Alltså man ser på till exempel kulturellt kapital, där finns det ju en viktig jämlikhetsaspekt i hur vi utformar utbildningspolitiken för mer jämlikhet, så att fler elever kan genomgå skolning och bildning. Det handlar ju både om att vi behöver bättre lärare och fler lärare och mer kunskapsbaserad skola. Någonting som vi inte har berört är migrationen till Sverige och vilka utmaningar det skapar för ojämlikheten. Därför att ett stort problem som vi har haft i Sverige länge men som har intensifierats är ju klyvningen mellan insiders och outsiders i olika system. Alltså både på arbetsmarknaden och på bostadsmarknaden. Där det är en väldigt stor skillnad mot de som har trygghet och befinner sig där inne. Och de som befinner sig utanför, alltså de som inte får en trygghet i arbetslivet eller som pendlar mellan olika hyreskontrakt. Det är ju, tycker jag, en allvarligare klyvning just nu än de här klassiska inkomstskillnaderna. Ja, eftersom jag är ordförande i Jämlikhetsfonden så har jag svårt att hålla tyst. Det spelar ingen roll hur rika de rika blir, men jag undrar i alla fall utifrån vad jag har sagt tidigare, är det inte så att när klyftorna växer och vissa drar ifrån väldigt så påverkar det samhällsklimatet, det påverkar tänkandet i samhället, så det är inte bara det att de har mer pengar utan det förmår så att säga att sätta sin prägel på hela samhället, skulle jag vilja säga, att de blir ju också någon slags strävansmål och ideal för många som snedvrider utvecklingen i samhället. Så att, är det inte bättre att till och med kanske se till att de rika inte blir så mycket rikare? Får vi inte ett bättre samhälle på det sättet? Jag håller inte med då. Men jag tror att i Sverige så pratar vi väldigt mycket om liksom, inkomstskillnader. De stora skillnader vi har i Sverige är ju mellan förmögenheter. Inkomster, det ser faktiskt inte så illa ut i Sverige. Och vi har väldigt höga, jag tycker ju, för höga marginalskatter till exempel. Då är vi faktiskt inne nu på slutvarvet här. Och då är vi inne på den här frågan som förstås är den viktiga. Vad gör vi åt de klyftor som vi har i det här samhället? Och då kan man ju tycka att de ska öka eller de ska minska. Och jag hade ju hoppats att alla skulle kunna enas här om att vi borde minska klyftorna i samhället. Då är ju frågan, vilka åtgärder tycker vi är viktigast just nu? För det är ändå så, även om Sverige fortfarande är ett förhållandevis jämlikt land, så har klyftorna ökat snabbare i Sverige än i de flesta andra industriländer. Och det här Gini-koefficienten som mäter så att säga levnadsvillkoren, de ekonomiska villkoren, där noll innebär att vi har ett jämlikt samhälle och ett, att en person äger rubbet så att säga. Där låg Sverige ner på 0,2 runt 1980 då vi eventuellt var jämlikast i världen. Men nu ligger vi uppe på 0,3. Och i den senaste budgeten så såg jag att vi minskade med några tusendelar, men vi står i stort sett och stampar på 0,3, det har inte hänt något dramatiskt. Så frågan är då, vad ska vi göra för att öka jämlikheten? Och här kan vi väl börja i mitten. Kristina, vill du börja? Du vet att frågan skulle komma. Det finns ju flera saker, en av de här sakerna som liksom lite skenades förbi var ju ändå de här inkomstskillnaderna mellan kvinnor och män, och den måste ju definitivt minskas på, för den har ju ingenting med någonting att göra med, för det är just det här med lika lön för lika arbete och så vidare. I och med att det återigen handlar om våra gemensamma skattepengar. Men
återigen så vill du ju egentligen ha ett svar. Du vill, du egentligen vill du ha ett svar som inte som Johan och Simon egentligen kommer ge. Men det, för jag håller nämligen med om att det egentligen inte är skillnaderna i inkomst som är det stora problemet. Problemet är de möjligheter, att det skiljer mellan möjligheter och chanser och förutsättningar för folk, att de inte utjämnas. Och jag tar mig själv som exempel igen, bara för att det är roligt. Jag bor i en kommun där det inte finns någon valfrihet överhuvudtaget. Det spelar ingen roll att både jag och maken är höginkomsttagare, för vi har inget att välja på. Medan de som bor i Stockholm, där spelar det ingen större roll egentligen vad du har för inkomst, där kan du välja annan skola. Mina barn kommer gå i en av de absolut sämsta skolorna i Sverige, för att det finns inget alternativ som finansieras av det offentliga. Och jag tycker att det är värdelöst att mina barn och andras barn ska ha det så. Det borde vara en likvärdig skola för alla, att få ta hem en likvärdighet och lika möjligheter. För då helt plötsligt så beror det på vart vi bor och inte vad vi gör. Men Kristina, är inte lösningen då att du tillsammans med andra föräldrar och medborgare jobbar för att den skolan blir bättre, så att alla barn får en bättre skola? Ja, inte bara att du flyttar det till en annan skola. Är det inte det som är liksom samhällsansvaret, att man försöker genomföra förbättringar för alla? Jo, det är det som är grejen. Det är därför jag blev politiskt aktiv från början. Och för att byta det socialdemokratiska majoritetsstyret som har varit sedan Hjalmar Brander. Så att det är absolut det jag kommer. Men tills dess så måste man... Återigen, vi pratar om olika undersökningar. Det finns en annan undersökning man gjorde, man tittade på, man frågade barn kring det här med rättvisa och jämlikhet, och om man jämför det här med löneökningar. Om du får 25 kronor och jag får 50 kronor kontra om du får 50 kronor och jag får 75. Alltså det var liksom, för barn så är det viktigare att skillnaderna var mindre mellan individer än att båda två fick mycket mer. Även om den som hade det sämst ställt skulle kunna få en hundralapp mer, så var det fortfarande värre om det var stora skillnader emellan. Och jag förstår det ur ett barnperspektiv, absolut, vi pratar om det här med rättvisa, men jag kan också se att det borde inte vara ett problem att en del har mer än andra så länge det inte finns de som har det. Alltså de som har det sämst inte har det dåligt. Och jag tycker att det är väl där egentligen den situationen. Du citerar det också. Vi ska inte bekämpa rikedom, vi ska bekämpa fattigdom. Och där har vi ett annat begrepp, att vi ska bekämpa fattigdom och inte fattiga. Apropå det här med och jag tycker också att... För mycket av rapporten handlar ju om begreppet jämlikhet. Och man kan diskutera, jag håller mig inne på det här med vad begrepp ändrar betydelse över tid. Och jag skulle säga att det vi pratar nu om, det är ju utanförskap. Och det existerar, skulle du titta på det i ett gamla partiprogram, så existerar inte det. Då skulle man kunna säga att det är inte partierna varit intresserade av. Så det är klart att vi alltid har varit fast över ett andra ord på det. Jag skulle säga att det är det vi gör nu också. Men frågan någonstans kokar också ner hur mycket staten ska lägga sig i för den enskilda människans val. Okej, tack Kristina. Det var ett jätteklart svar, tydligt, eller hur? Ja, jag ska försöka hålla mig lugn här. Irene. Ja, nej men man kan väl säga så här att vi tillhör ju fortfarande en av världens bästa länder på jämlikhet. Men riktningen är åt fel håll fortfarande. Och det är oerhört viktigt att vända att riktningen börjar gå åt rätt håll igen. Och det kommer inte vara så här, det går inte jättefort. Men att det går åt rätt håll är väldigt viktigt. Och då skulle jag säga att jag tror det är två viktiga områden. Det ena är liksom, kan man säga, beskattningssidan, att vi får ett mer rättvist skattesystem. Alltså det finns helt besynliga delar, och då fokuserar jag framförallt inte på arbetsinkomster utan det är en massa andra skatter. Men man måste också inse att det väcker enorma motkrafter. En kollega till mig sa, apropå att man liksom, den här skatten på banker som diskuteras, att liksom lägger de 1% av vad de kommer betala in i skatt på en kampanj mot den här skatten, så är det liksom en av de största fonderna för kampanjer vi har sett någon gång. Han kommer ihåg siffran, han kommer inte göra ihåg, men det är liksom så här, extremt mycket pengar. Och det är klart att är man rädd att skatten ska höjas, så kommer vi också se väldigt mycket kampanjer mot just vissa skatter.
Så att det här är liksom utmanande att försöka vrida det här rätt igen. Och vi har liksom det, och av olika skäl har vi liksom tagit bort skatter utifrån att när de fungerar inte så himla bra. Det gjorde även den socialdemokratiska regeringen före valet 06. Och det gjorde den kanske inte, men att ta bort den helt, det var ju liksom också liksom lite märklig slutsats många gånger. Arvsskatt till exempel. Mm. Så att det här är en utmaning och det kommer vara svårt och det kommer vara mycket motstånd att göra de vissa förändringar av skattesystemet som man nog på lång sikt behöver göra. Den andra frågan, som jag handlar mycket mer om den på mitt bord, det är ju förstås arbetsmarknaden. Och det handlar jättemycket om nu. Den stora utmaningen är ju migrationen. Hur ser vi till att de nyanlända kommer in så snabbt som möjligt på arbetsmarknaden? Då kan man säga att Sverige är jätteduktiga på andra generationens invandrare. De har, som man tittar på, det finns olika studier som mäter kunskapsnivån och så vidare. Där är vi liksom, de tar igen. Vårt välfärdssystem fångar upp dem och ser till att man är själv en andra generations invandrare. Så det är inte så där att jag pratar om andra bara. Men det fungerar otroligt bra. Men det är klart att de som kommer hit får ett stort tapp i sina inkomster under ett antal år. För att det tar sig tid att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Och villkoren för dem ligger på en då har man väldigt låg ersättning. Och man får också ett rejält tapp vad gäller i pensionssystemet. De kan aldrig liksom kompensera sig riktigt fullt ut för de här förlorade åren. Så den första generationens invandrare har liksom dåliga villkor helt enkelt och påverkar liksom jämlikheten i väldigt negativ riktning. Och då kan man väl säga så här att det kom en SNS-rapport som för inte så länge sedan. Och det var liksom så här intressant sak som de bara konstaterade i förbifarten vad gäller liksom arbetsmarknaden. Och säger de så här, det finns inga problem med ekonomiska drivkrafter. Och det här var i 90-talet när jag höll på med arbetsmarknadspolitik också. Då var det jättemycket fokus på att nej, men är man ensamstående med tre barn, då lönar det sig inte att börja arbeta, utan det är socialbidraget alltid bättre. Och de kan bara säga, nej, så ser det inte ut längre. Man tjänar så får man ett jobb så får man i princip nästan vem man än är en bättre inkomst än vad man har om man lever på bidrag. Så det är liksom, bidragssystemen är så pass snåla kan man väl säga. Speciellt för de som inte har arbetat i Sverige tidigare. Så att, liksom, det är inte problemet, utan det gäller att hitta liksom, hjälp och stöd för att få människor att komma in så snabbt som möjligt. Och man måste också börja fundera på, alltså man blir ju liksom lite fångig i vad är politiskt möjligt och vad är politiskt omöjligt. Och liksom, plötsligen så är det ingen som driver egentligen liksom, de här lägstvillkoren i arbetslöshetsersättningen för de här grupperna som ligger verkligen på den. Men vi har ett socialbidrag. Jag vet, men inte ens ni så speciellt hög ut. Ja, vi har gjort det. Jag ska ge honom träd. De har gjort det. Nej, precis. Och liksom, vi har haft socialbidragsnivå som liksom har urholkats jämfört med vad de med arbetsinkomster har haft. Nu under liksom 20-30 år. Så skillnaden är allt större. Så de som lever på socialbidrag idag är rejält fattiga jämfört med de som har arbete. Och det är klart att och då behöver man tänka efter. Men är det så här vi vill ha det? Har vi nått en gräns där faktiskt folk kommer in och lever på en sån låg nivå att det nästan att det blir som ett hinder för att ta sig på arbetsmarknaden faktiskt. Man har inte råd med vettiga kläder. Man kan liksom ha inte ens råd med liksom SF-kort som man kan söka jobb och så vidare. Ja. Vi har verkligen utmaningar också på migrationsområdet. Det kommer vara jätteviktigt för hur jämlikheten utvecklar sig, skulle jag säga. Det är bara en fråga då. När det gäller kapitalbeskattningen, det är ju så att de som har stuckit ifrån, de superrika, de lever ju på kapitalinkomster i väldigt hög grad. Och finns det ingenting att göra här? Bör vi inte se över kapitalbeskattningen? Är det så att det skulle vara en bra vänsterpolitik som många skulle gynna och att man omfördelade en del av de miljarder som faktiskt har berikat de redan rika? Borde inte arbetarrörelsen kunna enas om det? Man kan väl säga så här att vi är ju inne i en period där vi ändå liksom diskuterar hur kan vi utforma skattesystem på ett bättre sätt. Och sen är det verkligen, ja,
det är verkligen stora utmaningar också att ge sig på de här frågorna. Okej. Då Mons, eller Simon, Simon. Ja, det går inte. Nej, men vi pratade om det här med jämlika livschanser och att det ibland kan bli lite luddigt vad som menas med det, och det tas också upp i rapporten att det har som kunnat användas som någon slags ursäkt för att inte göra någonting, både från borgerlighet och socialdemokrati i de tiderna, att säga att ja, men vi ska bara rikta in oss mot de här jämlika livschanserna och låta alla människor växa. Men jag tycker att det här är viktigt och att det kräver en reformagenda, både en skattereform som vi har varit inne på tidigare, där vi ser till att till exempel beskatta mark och fastigheter bättre och beskatta till exempel arbete mindre. Men vi behöver också ett utbildningsväsende som klarar av att ge människor mera lika förutsättningar, att ge människor, alla elever runt om i Sverige, mer. Och där hoppas jag att vi också är överens, men det behövs ju fler lärare och bättre lärare framförallt. Och vi behöver också, just när det kommer till den här lägsta nivån, så behöver vi ett socialt skyddsnät som fungerar. Idag är det ju, alla socialförsäkringar är ju ett enda stort lapptäcke. Jag tror att det behövs någon typ av reform där man kan samla trygghetssystemet mera och ha det mer generellt och lika för alla. Då skulle man också spara in skattepengar som gör att man kan kanske till och med höja den här lägsta nivån. Men jag tror också väldigt mycket på utbildningen som kommer efter skolan, vill säga en högre utbildning där vi satsar mer på kvalitet och mer av yrkeshögskola. Och det är också ett svar på migrationsutmaningen, hur vi kan se till att validera människors kunskaper som kommer in och se till att fler människor kan komma i arbete. Sen så vill jag också slå ett slag för det här med att se insider-outsider-klyvningen och att liberalisera arbetsmarknaden och bostadsmarknaden, för det är också en jätteviktig och viktig jämlikhetsreform. Okej, sista ordet är ditt. Tack, jag måste bara säga något om det här med liksom bekämpa rikedom och sätta fattigdomsgrejen. Den är på något sätt väldigt, väldigt central. Jag tror att det är viktigt att säga att jämlikhet är ju en social relation. Jämlikhet och egentligen det är sociala relationer. Det är inte förhållandet mellan att du har 100 spänn och den har 200 spänn och aldrig mötas de två, utan det är ju just förhållandet. Det är hur det strukturerar ett samhälle som är det som ger effekter i hur man beter sig. Och därför så är det just det relativa förhållandet som är det intressanta i den aspekten, inte det absoluta förhållandet. Så det är de här barnens reaktion, de reagerar ju inte bara i huvudsak för att de är barn, utan för att de är människor, skulle jag säga. Och att det är så man liksom beter sig i samhället också. När folk är vuxna beter de sig ganska mycket på samma sätt. Och det är helt även apor. Även apor. Så det är mer mänskligt. Ja, det är rätt. Så, men vad ska man göra? Alltså, beskattning har diskuterats. Det är självklart att man måste göra någonting åt kapitalbeskattningen. Även inkomstskatterna för de som har högst inkomster har ju så att säga sjunkit relativt sett, och det skapar ökad ojämlikhet. Och det finns ingenting som tyder på att liksom höga skatter leder till exempel lägre arbetslöshet eller så. Om något så ser det ut på motsatt sätt liksom historiskt och runt om i världen. Men jag tror det är liksom en del av det. Det finns andra saker som man verkligen kan och bör göra. Och överhuvudtaget så tror jag reformer som skapar liksom sin egen dynamik är viktiga. De svenska socialförsäkringarna är ju väldigt bra på det sättet. Har ju alltså starka socialförsäkringar skapar en slags inbyggd solidaritet. Man inser så här att även om vi liksom har lite olika liv så får vi båda ut någonting av sjukförsäkringen om vi är sjuka. Det är klart att det faller bort om man uppfattar att man inte får ut något om man blir sjuk. Så det, därför måste sjukförsäkringar, arbetslöshetsförsäkringar och andra vara starka. De genererar både jämlikhet och en inbyggd samhällssolidaritet. Och så har du det här med välfärdstjänsterna, hur de ser ut och hur de fördelas. Införandet av profitmotiv i välfärden, inklusive, alltså även när de är offentligt finansierade och på pappret så att säga lika,
har ju helt uppenbart lett till ökad segregation och ökade skillnader, därför att sättet som man kan tjäna pengar på de här tjänsterna är ju antingen att så att säga, dra ner på personalen, eller vilket är väldigt vanligt, att ägna sig till man ekonomiska eller för creamscaling. Det vill säga att man till exempel då etablerar vårdcentraler i större utsträckning där människor är friska. Och det är ju, det kan man ju göra, det är ju smart och självklart liksom, men det är inte det som liksom är idén med hälso- och sjukvårdslagen till exempel, utan det är ju motsatt, att man ska satsa mer i de områden där folk är sjukare. Och det är också ett sätt, för att återknyta till det vi pratade om tidigare, att göra, att ta bort de ojämlikhetsgenererande marknadsmekanismerna på delar av samhället. Alltså vi lever i ett marknadssamhälle, det är massa saker som bestäms av din marknadsmakt, du säger hur mycket pengar du har i plånboken, jättemycket som kan bestäms av det. Men du kan få, det är en civilisatorisk framsteg, att kapa av vissa delar av vår tillvaro från denna marknadsmekanism. Och det är väldigt populärt hos människor, visar sig, när man frågar om och när man har välfärdssystem. Folk gillar att ha sjukvård som är jämlik. Och även idén om att vi ska ha jämlik skola är väldigt, väldigt stark. Men när du väl har introducerat den här liksom, segregationsskapande mekanismen, ja, då är det som flera har varit inne på. Då vill man ju att liksom, jag ska få mitt barn att gå i en bra skola, och det innebär för väldigt många att välja bort elever som man inte vill ha som klasskamrater, och det genererar en ökad segregation. Och sen till sist, saker som kan verka som inte så uppenbart liksom, kopplade till det här med jämlikhet, men som är det i väldigt hög utsträckning. Sådana saker som stadsplanering, att ha mer att kämpa mot att det kommersiella tar över från det icke-kommersiella i det offentliga rummet. Alltså bygga rum också fysiskt där det är annan logik än den kommersiella logiken, att man ska köpa något för att få vara där, som bestämmer. Det är sånt som är svårt, men som skapar liksom en annan samhällsdynamik där man möts på andra villkor än genom plånboken. Självklart kommer din liksom inkomst och din klassbakgrund och så att spela jättemycket roll ändå, men det blir på ett annat sätt än om du är i en stadsmiljö som är helt bestämd av bostadssegregation och av liksom, köpcentra istället för torg där du kan vistas utan att betala något. Tack! Ja, det är ju så att vi har i princip förbrukat den tid som var satt här från början. Jag vet inte om någon är jättefrustrerad för att ni inte att någon fråga inte har varit belyst. Då blir det två jättesnabba, sen blixtsnabba svar också, för vi ska inte dra över mer än 5-6 minuter. Och då, Viktor, om du kommer fram, två frågor här framme. Jag kan prata högt annars så går det fort. Nej, men det är för hörselslinga och grejer. Jaha. Så ta micken här då. Och så en kort fråga, vi har inte tid för utläggningar. Tusen tack, jättekul. Vad vi har missat lite grann, det är faktiskt att vi inte har tagit med det här med ett hållbart samhälle som alla gärna pratar om. Det är en miss vi har gjort. Och sen vill jag påtala att Sverige eller Norge har fler dollarmiljardärer än USA. Mm. Det kan vara bra att veta. Absolut. Och sen så... nej, jag stannar där. Nästa damen framför här. Var det en fråga? Ja. Eller skulle du... Nej, men... Okej, det jag tänkte på då, det var att vi pratade om det här med möjligheter och chanser och förutsättningar. Drömmar har varit uppe, och sen så var det att alla har samma demokratiska möjligheter som det ser ut idag. Men då tänker jag på hur LSS, lag för stöd och service för vissa med funktionshinder, hur det urholkas, och det har inte ens nämnts här, tyckte det var jättebra att migration togs upp. Men jag vill också höra om det. Ja, så en fråga till där, sen blir det en minut per person, inte mer här framme. Jag tycker att de är duktiga, men tyvärr som vi har nu känner att liksom vissa frågor är viktiga. Alltså. Jag pratar mycket om klassfrågor, det är jättebra, klassklyftor ökar. Men det är lite skamligt när han säger att det inte är dåligt att rika liksom blir rikare. Jag tycker att liksom, det är skamligt att vi pratar globalt och hållbart. I hela världen finns bara 7 familjer som äger halva rikedom som finns i hela världen. Jag tycker det är totalt liksom fel. Liksom. Vi ska inte kalla oss civiliserade om vi ska acceptera sånt. Alltså. Sen att vi har tagit väldigt lite det här med etniska problem. Alltså,
jag själv liksom, jag skulle se liksom hur jag trivs här liksom, just i Sverige eller inte. Jag känner mig riktigt faktiskt i en stor fängelse. Även om många tycker att det här är fri land. Jag skulle förklara varför, men jag skulle ta mycket tid. Men jag vill passa på bara liksom, någon har pratat om hållbarhet. Det skulle vara kul också att vi tänker lite på miljö. Just det här 29 april, alltså snart blir det som en marsch mot Donald Trump och vi ska kämpa på klimatet. Det skulle vara kul om vi kommer med i norra Vantorget. Alltså. Ja, tack. Då tar vi, ska du börja Ali så kör vi panelen ett snabbt svar här, ska vi uttrycka. Miljön missade vi. Ja, jättekort. Det med LSS, det är ju så att det är ju en jätteviktig rättighetslagstiftning. Samtidigt så är det ju definitivt så att om man har en kombinerad rättighetslagstiftning med starka profitintressen så skapar det en del ganska stora problem. Och det har ju gjort det i LSS-systemet. Och där måste man kolla på en del av det. Men jag håller absolut med om att ska man ge alla människor till närmelsevis lika möjligheter så krävs det ju att man har den typen av system. LSS är en viktig som frihetsreform, men det gäller ju också att vi har till exempel en fungerande sjukförsäkring eller att människor kan få hjälp på andra sätt. Och när det gäller hållbara samhället, ja, det är ju det är vår tids stora utmaning. Och jag tror det är helt uppenbart att vi kommer inte att kunna lösa det utan att se att det ska liksom filtreras genom mänskliga relationer. Det vill säga, har vi stor ojämlikhet så kommer vi ha en del människor som kommer kunna strunta i de gemensamma regler som vi sätter. Och de kommer också överkonsumera på ett sådant sätt som skapar globala problem. Tack, Kristina. Börjar också i det här med LSS, för att det där har ju varit, det är ju säga att det är när vi driver just nu. Vi är också de enda som faktiskt finansierade det, för att det urholkas fruktansvärt av både regleringsbreven och på andra sätt har varit det slår fruktansvärt hårt mot väldigt många just nu. Jag får förtvivlade mejl och brev och samtal från många som faktiskt inte kan delta i samhället på samma villkor längre. Och det där, jag har svårt att förstå hur man från så många håll just nu tycker att det är okej. För det är det inte, utan det där får vi kommer definitivt fortsätta slåss för den. Jag har en debatt här nästa vecka. Två stycken faktiskt till och med. Och vad det gäller det här med det globala som självklart hållbarhet. Och där är det så intressant, för där tycker vi många gånger, jag hör många gånger i diskussionen att det stora problemet kommer bli när alla i Indien skaffar kylskåp. Och då någonstans så säger vi att vi ska hålla våran standard, men andra ska inte få komma upp till våran standard. Och det tycker jag är ett väldigt märkligt sätt att se på saken. Självklart så ska det liksom alla kunna nå upp till samma standard. Och då måste vi ta ett ansvar här. För det är ett globalt ansvar. Ja, vad gäller hållbarheten så börjar jag ändå bli ganska optimistisk. Alltså, vi har en enormt intressant teknikutveckling, speciellt vad gäller energiproduktion som går oerhört fort. Jag vandrade, jag flög, jag vet, dåligt, i Laos. Men i en by, och så kommer det finns ingen el, och så ser man att de har liksom solpaneler och Tesla-batterier. Så att liksom, man kommer hoppa över hela det här med att liksom ha ett elsystem, utan el producerar man själv. Så att det, är liksom, det händer väldigt mycket spännande på det här området också, skulle jag säga. Sen vad gäller LSS, så det som jag ändå tycker, jag satt nämligen nu i morse med Kommunal som håller på att förhandla lönerna i den här sektorn. Och då kan man säga så här, att jag tycker att det är oerhört viktigt med den här reformen, men samtidigt så är det också oerhört viktigt för de som jobbar där att de får schyssta villkor. Och här är det väldigt liksom, man kan säga att den reformen tänkte egentligen inte riktigt på de som är och arbetar, utan de har väldigt mycket sämre villkor än många andra. Och den aspekten tycker jag vi också behöver ha med i den här diskussionen. Så att när vi liksom, när vi gör förändringar av det här systemet så behöver vi också se till att de som har de här jobben också får schyssta villkor. Det är självklart att göra alla andra områden, det är också viktigt här. Och så Simon, sista ordet till dig. Ja, det är mycket som har sagt. Jag vet inte om jag har så mycket mer att tillägga, utom att såklart hållbarhetsfrågor är ju en jämlikhetsfråga för att det är en global jämlikhetsfråga, att länder som har mycket resurser måste kunna bidra för att, om man kollar på klimatfrågan, för att minska koldioxidutsläppen till exempel. Det är ju effekterna kommer ju drabba de länder som inte har lika mycket resurser värst, och därför är det såklart en jämlikhetsfråga. Ja, då tackar vi panelen för att ni har varit med.